Ska vi titta? Du vet linjens slutning och en punkt som linjen går igenom, vilken är ekvationen. Det finns också som heter endpunktsform, som jag kanske kan introducera här nu. Men jag löser först med det vanliga som vi brukar göra. Då har vi här då, y är lika med k är negativ 4, x addera med m. Så kan vi använda den här punkten, så har vi negativ 2 är lika med negativ 4 multiplicerat med 5 addera med m. Så addera med 20, addera med 20, så har jag m är lika med 18. Vad det här är med min 8. Så y är lika med negativ 4x addera med 18. Det är vår funktion, linjärfunktion. Men du kan använda också så här, den här sättet. Y minus y sub 1 är lika med k multiplicerat med x minus x sub 1. Och det här är x sub 1, det är ju y sub 1. Kan vi använda. Så har vi y subtraherar med negativ 2 är lika med k är negativ 4 multiplicerat med x subtraherar med 5. Förenklar vi y plus 2 är lika med negativ 4x plus 20. Minus 2 där, minus 2. Så den här är 0. Så y är lika med negativ 4x addera med 18. Okej. Jag ska göra det här sättet med b. Så har jag, det här är min x av 1, det är min y av 1. Så har vi y subtraherar med negativ 432 är lika med k som är negativ 1,25 multiplicerat med 345. Nej, x minus 345. Tänkte väl att någonting är fel där. Så y plus 432 är lika med negativ 1,25x. Addera med. Som ju. 1,25 multiplicerat med 345. Så är det ju 431,25. 431,25. Så drar vi det med 432. 432. Så den här är 0, så y är lika med negativ 1,25. X subtraherar med 0,75.